Like you. Oh, cause he's blind. Get it? Haha. Fucking racist. That's so. Fuck you. Y'all TP, so yeah, that. Jag har aldrig sett det, men jag kan inte titta mer. Ja, snygg. Jaha, okej, Rengar ville fucking slå. Nej, nej man, jag vill inte slå dig. Okej, det var sjukt! Det är 40 mot en! Asså, jag kan inte göra någonting. Jag kunde inte göra någonting.